Ja, men jag är så stolt och nöjd och glad över höstens insatser på mitt öga med många intressanta intervjuer och gäster. Och du, är bara klicka runt nu och ner och upp och fram och tillbaka och ta del av de intervjuer som redan finns om ni inte har tittat på dem. Vi rivstartar nu. Det här är våren 2020 och gästerna som kommer här, det är bland andra David Eberhardt, Vi samtalar runt hans böcker och det, det, det slog mig på något vis att under rubriken blev nog ändå det som har utkristalliserats under hösten här. Att, att det verkar som att det pågår någon slags idékorruption i samhället. Det handlar ju bland annat om ja, den kritik som riktas mot mainstream-media att det pågår en... Att det finns förutsägbara narrativ som gäller. Och om verkligheten säger något annat, då är det narrativet som gäller. Jag gick ju igång tidigare här, på när... det börjar vara ett tag sedan nu. Men när Jordan B. Peterson var i Sverige. Och det jag såg, det var recensioner, det var artiklar, det var tv-intervjuer och så vidare. Allt var snevinklat. det stämde inte alls. Och då tänkte jag så här, men om mainstream media håller på att sne, behandlar Jordan B. Peterson på det här sättet. Hur är det då med allt annat? Ja, ja, jag skulle kunna prata hur länge som helst om det där. Jag menar jag är ju själv journalist och har varit verksam i 30 år. Men nu är det Youtube-kanalen som gäller. Och försöka hitta en motvikt till det här. En motvikt till snedvridningen och en motvikt till snuttifieringen. Där Gästerna här de får tala till punkt helt enkelt. Sen är jag inte det minsta rädd för att, att prata om det som... Ja, det här som anses politiskt korrekt och som verkar vara så känsligt. En gemensam nämnare åtminstone för några av dem som, som är med här i kanalen. Det är att de har ett intressanta saker att komma med, spännande samtalsämnen. som man kan studsa mot dem. Och två, de är också utsatta för de -platformingsförsök. Alltså någon mobb av något slag som verkar i sociala medier som skickar mejl till deras chefer och säger Avskeda honom, avskeda honom. Han är en hemsk person. Han ska bort, som jag alltid säger. En bort, det är devisen i det nya. Och jag, tycker det, jag blir faktiskt upprörd när jag, när jag hör talas om sånt här. Vilka är det som håller på och skickar mejl till nåns chef och säger, bara för att han har avvikande åsikter mot vad du själv har eller vad det nu är så håller de på att skicka. Skulle du, skulle du någonsin skicka ett sånt mail till någon? Du hör någon som har, inte håller med med dig och så skulle du då skicka ett mail till Denses chef och säga. Han borde avskedas, han ska bort. Ja, men jag skulle skämmas ögonen ur mig om jag var en person som skickade sådana mail. Ja. ja, ni ser, jag går igång. <laughs> jag går igång. <laughs> Fredrik Sveneus har vi också här och han har skrivit en intressant bok som heter Det Naturliga med underrubriken Kritik mot queer-teori och transhumanism och det digitala. Mycket intressant att möta honom. Han är också en sån där som har fått mejl. Ni, ni ska inte gå på hans föreläsningar, han är en hemsk person. Men ni får döma själva när ni tar del av intervjun. Lotta Gröning, debattör och politiskt oberoende men numera skribent i Expressen. Intressant att träffa henne också. Hon har ett förflutet... Här. Jag är ju i Luleå. Och hon har jobbat här på NSD när det begav sig, som ledarskribent. Så vi känner ju till varandra sedan tidigare. Bertil Sundstedt, en celeber konstnär, intressant att prata med honom om korruptionen i konsten då, får man väl säga. Och politiseringen och all debatt som har varit utifrån konst och Sölvesborg och sådär. Jag, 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 jag gillar Bertil, han är, han är rolig att prata med. Eh. Jag var det för fel på svenska skolan då? Och, eh, som samtalspartner till den frågeställningen eh, har vi Magnus Selberg. Han är VD för en friskola här i Luleå som heter Nya Läroverket. Ja, eh, så får vi brottas lite grann. Sen har vi det här med, som jag kallar det Eh, fiaskot med GDPR. Då ska vi prata med en GDPR-expert. ska vi se Det blir som en liten boxningsmatch. Jag tycker att GDPR har, har kört i diket. I alla fall inte åstadkommer det den var tänkt att göra. Och sen eh, har vi Kerstin Nedergård här också som författare som eh, gärna tar med sig ett skratt ner i graven. En gravhumor i eh, två böcker som hon har gett ut. Det är roligt att prata med henne om var den där humorn kommer ifrån och... och eh, ja, gravhumor. Vad ursprung, hur det blev så. Ja, men välkommen till våren 2020, Mitt Öga Youtube-kanal Som också är oberoende. Här finns inga sponsorer, inget pressstöd, inga miljarder från staten. Utan det här är Pelle Lindblom som äh, <går> har hittat på det här tokiga. Så ni får gärna stötta. Sig. Jag behöver ibland köpa något nytt stativ. Jag Ett gick sönder när jag var i Stockholm senast. Och sådär. Och köpa lite lampor kanske jag behöver. Också. Men drar gärna med, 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 med något om du har möjlighet. Så, så kan jag satsa på teknik och finansiera resor också. Så vi kan göra fler int intressanta intervjuer. Träffa fler namnkunniga och genomtänkta gäster. Nu kör vi.